längre boll och så blir det ju chippen. Och så får, lägger man frisparken väldigt fort in i straffområdet. Sknorrar! Ja. Man zoomar. Ja, titta på det där läget och så blir det ju... kallar det att det var en riktig droppslag. Här kommer det! Stolpen! Poäng. Det är alltså 5 poäng upp till Nordic United. Här kommer ju Jolla! Tack då. Ute via vänsterkanten. Lyfter ner det. Snyggt taget. Och så kommer en smack på! Är direkt inblandade i den där striden om... Anna kommer ju möjlighet för Niklasson där. Kan han få ett avslut? Ja, passar in! Här kommer nästan! Ja, jag var på väg att skriva 1-0 till Dalkurd där. Kommer det möjligheten nu då? Kommer det nu då? Ja, det gör väl det va? Ja, det kommer nu! Här kommer Dalkurd igen. Lura förbi! Och tråcklar in 2-0! Oj, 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 oj! Ja, nu var det i närkapparna. Det måste man vara nu. För att möjligen kunna smätta dit. Och det är inte...